sí. ¡Wow! ¡Yeeha! ¡Ay! ¡Chuhu! ¡Tac, compes! ¡So cool! ¿Eh? ¡Comiam touch! ¡Yor tubo llora! ¡Comiam touch! ¡Yor tubo llora! Johnny, det är en nödsituation. Vår vän Bildoser och Billyfent blev mycket rädda av den kommande stormen. Ingen börjar bli stökig av all aktivitet. Bildoser och Willyfent kör omkring och knuffar saker till höger och vänster i full panik. De är även på väg mot en annan animakar som heter Trackodil. Titta, han ligger och sover och kan bli skadad. Vi måste samla ihop era saker fort och hjälpa honom. Redo för äventyr, George? Hjälp är på väg! Vi skyndar oss! Ja, vi kör! Var redo och landa, Torch. Varför funkar det inte? Dags att använda Anima Watch! Anima Watch activated! Anima Pass, go!
Hej min vän. Vi behöver din hjälp. Håll ut. Kör, kör, kör. Torch. Tack, kompis. Sådär, ja. Det är dags för det. Jobba, Torch. Ouch! Wow! Okej, okej. Phew! Det var nära. Vi kör! Fixar allting! Torch, vi har ett jobb att göra. Kom igen, Torch, vi har ett jobb att göra. Hej, Team Toolbox. Vi har en nödsituation vid viken. Jag ville bygga ett bo, men den här klumpiga animakaren försökte flyga i fatt en stor trädstam i luften. Men det gick alldeles för fort. Så den kraschade på stranden och det verkar som den är skadad. Miguel behöver er hjälp. Animal Watch, check. Animal Tool, check. Redo för äventyr, Torch? På väg. Vi skyndar oss. Ja, vi kör. Bra plats att landa där. Vi skyndar oss! Oroa dig inte! Vi kommer ta hand om dig! Vi tar en titt! Jag förstår!
här borde funka. Jag tror du kommer må bättre nu. Varför funkar det inte? Kompis. Torch, knasiga hund. Ja, just ja! Jag har en idé! Animal Watch activated! Animal Pug, go! Säkert hjälpsam. Redo, kompis? Där är den! Vi sätter igång! Ja, vi kommer alltid på en lösning. Var inte rädd. Det är fantastiskt. Vilket äventyr idag, eller hur, George? Var försiktig! Laga tillsammans, vänner för alltid!